Ja, det är Christian Lundberg som håller på att drilla en lax här nu då. Ska vi se. Han tjatar ikväll om att han vill drilla en fisk och nu står han här och drilla. Vad härligt. Vi ser vad som händer. En livlig firre i alla fall. Han är väl landet. Jajamän. Där tror jag sitter alldeles rätt. Nu är han i väl land. Stor firre. Kom ni en bit, jag tror inte jag kan pressa upp den där. Ja. Vad sent det så sa nu. Har du? Ja, han är i hoven i alla fall. Jävlar, vilket firre. Satan vad stor han var. Överlägset, Christian! Yes! Jävligt firre! Få slå nästan Olle också! Det där väger 14. Det var så jävla klockren tugg! Vad väger han, Olle? Ja, han väger 12-13. Hur känns det, Christian? Det känns bra. Härligt. Grattis, kompis. Tack så mycket, du. Tack så mycket, du. Ja, det var så jävla skönt. Så är jag insnådd i din drive här. Ja. Den var fin. Han gjorde något fin, eller? Ja, titta vad fint han sitter. Ja. Oj.